Hejsan. Jag kommer att prata om dopamin vid Parkinsons sjukdom. Dopamin är en livsviktig signalsubstans i hjärnan och den är synnerligen viktig för våra rörelser. Upptäckten att dopamin är en signalsubstans i hjärnan gjordes av professor Arvid Carlsson, som vi nyss hörde. Och denna upptäckt förärade honom Nobelpriset i medicin år 2000. Var finns dopamin i hjärnan? Här ser ni en bild som visar ett tvärsnitt genom den mänskliga hjärnan där vissa strukturer har färglagts i grönt och rött. Och dessa strukturer heter de basala ganglierna. Striatum och nigra, som visas i rött, är synnerligen rika på dopamin. Dopamin produceras av cellkroppar i substantia nigra som skickar ut sina utskott till striatum där dopamin frisätts för att reglera motoriken. Vid Parkinsons sjukdom försvinner dopaminproducerande celler i substantia nigra och bristen på dopamin i striatum är den primära orsaken till samtliga rörelserubbningar som kännetecknar Parkinson. Sjukdomen behandlas med L-dopa som kan passera över blod-hjärnbarriären och väl inne i hjärnan omvandlas till dopamin. Och på det här sättet kan man ersätta det dopaminet som hjärnan inte kan producera längre. Och L-dopa är fortfarande det mest effektiva läkemedlet för att behandla Parkinsons symptom. Och införandet av L-dopa som behandling av Parkinson blev ett av de riktigt stora framstegen inom medicinhistorien. Och här visar jag en av de första patienterna som framgångsrikt behandlades med L-dopa i Sverige. Och ni ser henne före och efter medicineringen, så ni kan uppskatta att samtliga typiska symptom av Parkinson har blivit mycket bättre efter behandlingen. Problemet med L-dopa-behandling är att patienternas sätt att svara på sitt läkemedel förändras med tiden. Och denna Parkinson-patient har återfått sin rörlighet av medicinen, men han rör sig på ett okontrollerat sätt. Han har dessa okontrollerbara rörelser i armen och denna konstiga ställningen i benet. Och dessa ofrivilliga rörelser stör den normala motoriken. Onormala ofrivilliga rörelser heter dyskinesier i medicinska termer. Och dessa är inte ett av Parkinsons ursprungliga symptom utan är en konsekvens av behandlingen av Parkinson med levodopa eller andra mediciner som liknar levodopa. Lyckligtvis är inte dyskinesierna lika svåra för alla patienter som ni precis har sett. Men de är ändå ett väldigt vanligt problem. De drabbar de allra flesta patienterna som får behandlingen med L-dopa. Och unga patienter löper särskilt stor risk. De får dyskinesierna tidigt och dyskinesierna är allvarligare. Dyskinesiforskning är ett stort område inom Parkinsonforskning. Vi försöker förstå varför reaktionen på L-dopa förändras med tiden. Vi försöker utröna mekanismerna som ligger bakom utvecklingen av dyskinesier. Och vi försöker utarbeta behandlingsmetoder som är fria från komplikationer. Och alla dessa forskningslinjer är beroende av studier på djurmodeller. Det vill säga djur där vi åstadkommer ett tillstånd som liknar Parkinson. Den absolut vanligaste djurmodellen för Parkinson består av råttor där vi injicerar ett cellgift som dödar de dopaminproducerande cellerna i substantia nigra. Och här ser ni en bild över en råtthjärna där ni ser spruta som går in i substantia nigra och släpper ut det här cellgiftet som agerar bara lokalt. Råttor som har utsatts för en sådan skada och behandlas med L-dopa utvecklar onormala och ofrivilliga rörelser som visar både fysiska och funktionella likheter med de mänskliga dyskinesier.
Och vi har lärt oss väldigt mycket från denna djurmodell. Tack vare studier gjorda på denna djurmodell vet vi att L-dopa orsakar dyskinesia vid Parkinson genom kemiska och strukturella förändringar i hjärnans basala ganglier. Och jag försöker nu sammanfatta många komplicerade studier i en väldigt enkel bild. Här. Så i denna bilden befinner vi oss i striatum. Ni ser nere till vänster en nervcell i striatum som har mottagarproteiner för glutamat, dessa blåa flaggor, och dopamin, de gröna flaggorna på sidan. De andra utskott runt omkring kommer från andra delar av hjärnan och för med sig signalsubstanserna glutamat eller dopamin. I en normal situation, när L-dopa kommer in i hjärnan via blodet, tas det genast upp av det dopaminproducerande utskottet som kan omvandla det till dopamin och samla upp dopaminet i dessa blåsor, synaptiska vesiklar. Det dopaminerga utskottet kan frisätta dopaminet på ett helt normalt sätt och därmed blir det inga problem med L-dopa-behandlingen. Men vid Parkinsons sjukdom försvinner det dopaminproducerande utskottet. Nu, när L-dopa kommer in i hjärnan via blodet, tas det upp av andra celler, i synnerhet av serotoninutskottet, som också kan omvandla L-dopa till dopamin och samla upp dopaminet i synaptiska vesiklar, men släpper ut för stora mängder dopaminet på ett icke-reglerat sätt, vilket resulterar i stora förändringar i nivåer av dopaminet i utrymmet mellan cellerna. För varje gång som en patient eller en djurmodell av Parkinson behandlas med L-dopa. Och dessa stora vågor av dopamin som kommer i samband med medicineringen sätter igång en kedja av sjukliga händelser som till slut gör kroppen överrörlig. Och jag kommer att sammanfatta dessa händelser här. Vi har sett till exempel, och detta har man sett både hos patienter och hos djurmodeller av Parkinson, att individer som har dyskinesier producerar ännu mer dopaminet i hjärnan för varje gång som man behandlar dem med L-dopa. Och vi har sett att dopaminreceptorer blir överkänsliga. Vi har sett att glutamatreceptorer ökar i antalet och sprider ut sig på en större yta. Och till slut leder alla dessa processer till att nervcellen i striatum blir överstimulerad och producerar alldeles för mycket av vissa signalsubstanser som gör kroppen överrörlig. Vi har alltså lärt oss ganska mycket om mekanismerna bakom dyskinesia vid Parkinsons sjukdom och vi kan idag föreslå olika behandlingssätt som vi vet redan idag fungerar väldigt bra på våra djurmodeller. Vi kan ingripa i problemet dyskinesier vid Parkinson på olika nivåer. Vi kan till exempel motverka dessa stora variationer av dopaminnivåer som sker i samband med medicineringen genom att använda oss av genterapi. Det finns en posterpresentation om detta här idag. Med genterapi för vi in gener som är nödvändiga för att kunna producera dopaminet direkt i striatum, vilket gör att patienten inte längre behöver ta L-dopa i tablettform och L-dopa produceras på ett kontinuerligt sätt. Ett alternativ till detta är vore att behandla patienten med en kombination av mediciner så vi kan ge L-dopa tillsammans med ett ämne som minskar aktiviteten hos serotoninproducerande celler vilket skulle göra att de släpper ut mindre dopaminet för varje gång som L-dopa-tabletten ges. Ett annat sätt är att ge L-dopa tillsammans med ämnen som blockerar glutamatreceptorer och dessa skulle skydda striatumsnervcell från en överdriven aktivering. Vi vet alltså att dessa strategier fungerar bra på våra djurmodeller. Vi vet idag ännu inte hur bra eller biverkningsfria de kommer att vara på patienterna. Och därför är det viktigt att inleda kliniska studier snarast, vilket vi förmodligen kommer att göra i Lund. Idag
är den enda behandlingen som verkligen fungerar mot dyskinesier. Det som professor Håkan Wilner har förklarat för er, det heter deep brain stimulation. Med detta kan vi stänga av den elektriska aktiviteten i vissa cellkärnor som tillhör de basala ganglierna. Och därför kan de inte framkalla sjukliga rörelser. Detta är en effektiv behandlingsprincip, men den har också sina biverkningar och vi kan inte erbjuda det till alla patienter som kanske skulle behöva det. Med detta tackar jag för er uppmärksamhet och lämnar över ordet till Cecilia Lundberg.